Ungdomarna i Boden skitklubb slutade när de kom upp i tonåren. Allra värst var det bland tjejerna. Många tyckte inte att tränandet och tävlandet gav något längre. Lösningen blev att låta barn och ungdomar planera träningen själva, vilket ledde till mycket större variation i träningen. Skidklubben erbjöd också ledarutbildning till sina ungdomar. Betydligt fler av ungdomarna har stannat kvar. Många upplever att de får göra sin röst hörd och har stannat kvar som ledare i föreningen trots att de själva inte åker lika mycket skidor längre.